Goed. Hallo. Super. Fyrst av öllum, hjärtsalliga att locka vi hästa stora denna nu där, klassiska på måndag. Jag halte faktiskt att tid är ju ordentliga grej över kurs och troliga stora som det är ner. Ta skipan som är allmänt tycker nuslig det är en skipan som är faktiskt näck större och näck tydningar miklare och ute gröna orkskiften än de flesta av åkken gör på färdom. Det är en skipan som gör åkken där fortsätter att här som man kanske har plåsmangel eller inte har där pengarna skulle till till att göra för under de tunga ölöna som helst var en ja här var möjliga till att få en gröna orkskipan. Skipan hon är östen rättliga fjällbrott eller smittlig till att säga att hon kan bruka spejt eller upphittning och återkörling. Så nu får jag att tjöngänga skipanna och synte från början ja, och att vi går tankar våra och hur hon rickar. Första tanken annars. Det är en längdebord. Det är en nekvar som det är om för att den första tanken någon till det. Klaksvík en grønne bøyr. Fyrst fyrir þegar ég byrja að koma norðið bænt, svo mest ég bænna veginn að þetta en bøyr við en rættilega stóra innovasjón. Falsin hugsaði grönt, falsin hugsaði nøyskapanda, falsin voru villið til að færa og dum til vanlige boksnar. Og hvis vi teka til akkur þetta tujarskæði, så var oljeprysurinn að við uppeftir, við varum komin upp á enn $120 per tonne, og alla framskrivningar vurste til at man skulle råkna vi at oljeprisen for kanskje kom bare $200 per tonne da man kom til 2020. Man kan si at ja, etter sujan i huset så var vurste til at det passet så ikke helt. Vi hadde ikke kommet til 2020 igjen, men oljeprisen har vært øyla laver sujan 2012. Og det som kommunene eisende som kommunene skal man se om de hokse om til Rakstrøn. Og at suttja fyrir sér en oljepris som er ølja syngande og kanskje kan fordoblast eller fordobla orske utræslinar og en bygningi på nokkru helfa år til ølja ringt at dem uppfyrir dem man skal gjøre rakstr. Og tog kom eisnes og tankane til þessa grønne orskskipan her man skulle basera hana upp på el heldur enn olje. Tog elprisen ser ut til å være nekk stabilare enn gade oljan er. Og det er så jeg som visste, selv om det er nøkkersving, ny og ned, så er den rettelig stabil. Spittvannskipen i Klaksvik. Kommunen ble avlagt at rensa, eller få utlagt alle rådtanker ut av Streima Kjekv. Og det vi førte så til grunderlig under Kjekvitterskipene, at kommunen får holdt vi at dagføre spittvannskipene. Og til suttje heppet, rensa, åsanna, voksa og karlsa. Det er truttjar, for det som bygger Klaksvik, det er nok truttjar eier som er rettelige sentraler og store eier. Og fra å være en stor åpen kloakk, vær malet til å få rensa der, så det kunne være viføret til regnleika, og her vi er som truna. Og at han har noen få år, så har man funnet tid til over 200 septanker ur ånden. Og i det kan man som kommune glias over og være stolt av at bøtt spela i Åsane heldre enn å røyne husk at det vekk. Så det fantastisk. Dette her høves spittelvannstrengene som vi suttet, som skulle leggjast etter skolaven, og så fram vi i Åsane, nyan i Udrattar Røtje. Og da vi så det sammen, Jekvann og jeg selv, og så dette her hans linjeførensene, og så vi hvor bygninger lå fram vi. Ja, men så var det opplagt at hitta hugsa næsta stige. Kui ikkje leggja eina sjekkvidarskipan og leggja rørni ui somu grøv som man leggir spytlandslæðingans. Til suttja, her 5 punkter, 1, 2, 3, 4, 5. Eitt til alle stendir fyrir her som man hentar sjekkvinn ur sjónum. Punkt 2, til her som det var veksla, der man tekir sjekkvinn og korrir orskina fra sjónum og yfir ui eina lukka her rørskipan. Og her pumpnar er snere, og tre til sjølver rørstrongeren, og fyra til nekker hitamistøy som gjørt der, eller som skulle gjørast, og fem så kontans, eller brukarens. Og vi sitter her på en at vi har skoleøtje, vi har også skolen, og vi har skolen av Siskatrø.
Nu det så lagt det samman och vi har utrådare och ökka i höllna, badmintonhöllna och simhöllna. Här ser fem byggningarna alena standa för överhälterna av alla öljenörslarna i klassiska kommun. Så vi har lättat orskna om till gröna orska så har kommunen automatiskt lagt 30% av sina uppbyggningar orska över till gröna ork. Och det är något som är otroligt flott. Så det är så själva var ett argument av färghållt vid det är. Och ofta när man hoxar gröna orskarskipaner så är det vid ett hårst spärring. Men som samfulla så skulle vi lägga om till några grönt. Vi skulle färra från olja till de gröna orskarskipaner om det så är bojligare eller inte. Det är något som grundtanken i att färra och lägga om. Det är alltså bojligare, det är bara en egen bonus. Klagsvik med bojer. Nu sa jag Asbjörn hans avgångsas här. Och i tillgången till Tjeckvita-skipanerna kom för kommunen ut och gjorde en huskoskapning till en medboj. Och här var det så det som vann. Och vi stannade faktiskt mitt ute i det. Och självande skulle ta nödvändigt medbojen i Klagsvik inte hittas upp vid olje och våra fotlar av skorstein och röjtja. Han skulle vara grönt. Så det var ganska naturligt att han med bojren eisen kom och blev en pastor av Tjeckvita-skipan. Tjeckvita-skipan uppbyggnad. Nu vet jag inte om jag kunde peka först. Ja, det kan. Här är det sådana som hon ser ut i det. Vi stannade här nere vid Biskopstork. Pumpehuset som var punkt nummer 2. Det är här nere. Vi tar en utläggning ut av Tjeck som hämtar Tjeckven. Det är så växla och i pumpehuset fra a checkrun orskanvertisen og sjónun og kort ivrui ta lukka í rørskipanna sum liggur nían jökum bøyin sum de søkja fest jökum biskup sorg skulda vein og sum nían utrata rørja og tæs sum er stærkjent her so justin ta at nekkur stór bikningar sum liggur avin tan tekniska lúsingin av skipanna uppbyggnarna stottan her søkja at atter her fem nummerna sum er inn ja. 1. Sjekver. 2. Pumpevekstarhus ved pumpen og hitavekstare. 3. Er så brinne vatten over pumpa mittelen hitamistø og pumpevekstarhus. 4. En hitamistø ved hitapumpeskipan. Og 5. Er så brukare selv. Hvor er det interessant for et sjån? Jo, det viser at sjekveren hever en utrolig stabil temperatur i fyrr. Til et av det som er et ser eikjen i fyrr, til det at oavsett om det är sommar eller vetter så har vi ett öliga lite svart i tjecktemperaturen. Vi ser inte här, han ligger om man får 6 grader och han får så upp på knappt 12. Att det här är temperaturen här i Klagsvik. Är det sedan 8 landa, här kan man ha öliga hovan temperaturen sommare och öliga kaldan och vetren som kan göra tropolt att hitta, bruka tjeckven till att hitta upp om vetren och samtidigt kan man inte bruka den till köling och sommar. Hjärtstäje och kippande till pumphuset som är som för hittar efter skattene. Här stått lejningen som ligger ut och hämtar tjeckven och pumphuset kjolt här som växlar ner. Vi har hittat det fullt utbyggda kippande som jäkvarna är som är en ja om man kunde vicka. Vi har några pumper, vi har några växlare och så några rör som färre vad gör. Ja, det är rättligt enkelt i grunden. Rörkippanden har till vanlig rör som har samma som är samma typ av som dräktvansrören som det får vatten från till litcha objolvaje och det är ästni att de tänkte som ger ullövna och hese skipan inte onejva dyra till det att det är objolvaje rör och det kan göras vid objolvaje rör runt i att gör temperaturen hur alla är samma temperatur som vattnet som är ui så det är ungen hitta misser ui rören. Tjeckvita-skipan, gosse ser så själv hitapumpan ut. Ofta när det har följt oss med hitapumper så säger jag ganska ja, hitapumpa, det är som en kölskapa. Så får alla säga, ja, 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 ja. Men inte vet gosse kölskap rikar, det vet jag bara äta rikar. Det är, jag syns det är samma vid en hitapumpe. Det kommer orska ännu gärna och hon hackar så temperaturen av de orskarna som kommer in. Vi köknar några mekanismer som händer här och så får det hett vatten ut att köknita pumpen.
Därför vill jag bruka tog på. Hvis jag kräver AHO och tog, jag vet också att gång 4 så kan det komma ta sig med sättna. Men hända skipanen, hon kan bruka till hita och kölning. Nu var Jekvan inne ja, och ta sig om att sköjdebredden skulle knyttas till. Hon har törva kölning. Så hon har till som ett attsma kölskap. Hon ska täcka orskarna ur omgivelsen jag ser och föra några ärasandes. Och den orskan som sköjdebredden ska släppa av i kan det köra i kökvidarskipanna och vi ska till att köra orske i kökvidarskipanna. Det vill säga att vi har några brukar som skulle bruka orske och några som vill släppa av i orske. Vi har färgabjör, vi har kåsorna, vi har ymmerska under fel och höpant i Klagsvik som ägstna har törva att släppa av i orske. De kunde köra orskena i kökvidarskipanna till under att kakna ut. På tammaden är det en öliga gå och smittlig kip. Stött av kipan och upp i utbyggningar möjligheter. Vi såg i Johanne hessa myndna här som biskupstorg är knutt i. Jag vet inte om Backnordic är knutt i än. Men här ligger Ötfern Bethesda och Norges Bergkasse och skolander och KFM och K och allt utrattar Ötje omframt Bogasavne och ärer stånar och bojlingar som ligger på en som kunde komma och knyta i kipan så snart som hon är i det. Hon är pastorslagt nian efter mot Lacknamistöna, Östne. Och så hittar efter att man utbyggningar möjligheten som är det så färger vi i det. Hesa myndna och tar strykna som är tecknade här till så utbyggningar möjligheten. Vi kommer färger att la vin ut efter mot kåsorna. Vi är kommande till Ester sjöjna av symjöhöttene och kunde föra vågarna igen efter Möjreväg och nya mot Klingregärnon. Här är sin näck för vinnbyggningar är det. Vi kunde föra ut efter nya mot sjukhusen och är sin röktarhemmen och det. Och ta ut några ökar som ligger vid Hanaläge. Så här är det näck för möjligheter att vucka hessa kipan. Så på tammaden är det otroligt spännande. Kjekvidarskipan en grön smittlig kipan som jag vill inngöra. Man kan släppa av i orske och man kan bruka orsk. Och det som eisen är otroligt hänt vid hessa kipanne det är att det är brukaren själver som skrattar skämar sjöjna lorsk mot den törvan här. Byggningar vi stannar i det till en la orske byggningar har inte törv att sälja hög temperatur. En annan byggning som kanske har väl hackat törv av temperaturer skrattar sig med sjöna orskarskipan i mån till tantörven tannbyggningen här. Vi var inne i att han ökar som att det törva kölning. Ja, men det är en skipan som passar till sjön. Och så lösnar är det här en skipan här hver enstaker passar skipan efter sjön och törv. Nyskapande vid allt tjau och aua. Jag vill nästan passa att det här är den största skipan av sjön och slä i hessen rydsen. Og hvis det er ikke dere grann av London, så må det være øyne få skipaner som er av støtt ved hese skipaner og lukkende hese her. Så i så måte er det etter eisenslåbrand alt. Vi da har haft energiutvalget av Foreningen for Danske Ingeniører, eller for danske her oppe, og hukte til skipanene til en nordatlantisk balker som heter North Atlantic Heat Pump Project, et verskatland som er kort, til eisen vi hukte til skipanene, vår bergteachning av henne. Jag tar sig så sent som idag vid ingenjören, danska bläge. Här som det är vårt stora AHO och Heseverskattlande. Och hade AHO att få folk upp och hitta efter henne. Så i sommardag så är det en kipan som behöver allt tjova format. Och som skapar omtalande internationellt. Så det ska man ägstning vara stolt av. Att ända så får jag att inskja ödlundtikon som byggvis i kommunerna. Tæmen som er parstre av hese verskattlandene, og som er knutt i kipanene, og som færre knutter seg i kipanene, hjertelig at lukke. Vi har sånne store tætje av det grønne orskeleiene som de har tætje, og innstyrkene best i øynene i kipanene. Takk for.